blå och gul. Några människor tror det är blå och blå. Jättebra! Isbjörnar är söta fast farliga och stora. Solen lyser på Sverige och blommor kommer upp. Det är jättefint med färgerna. Isbjörnen sover i hans bord och han är farlig men jättesöt. Ja! Isbjörn i en björn, hans bord är stor. Ja, jättebra! Blommor är så fint att jag vill lukta på dem så mycket att jag kanske somnar.